Hej på er och välkomna till en ny vlogg! Nej, jag vet inte om det blir en vlogg, men ja. Vi får se vad det blir för någonting helt enkelt. Jag tänkte fortsätta med rummet som ni fick se i förrgår, tror det var. Eller någonting sånt, i alla fall förra videon jag la upp i alla fall. Så ja, jag tänkte fortsätta lite med det. Jag har en tvätt på gång här inne. Ligger en katt. Du, Vivan, ska du vara inne i garderoben? Va? Det tycker inte riktigt jag att du ska vara egentligen. Hon bara, jo. Här ska jag visst vara. Just det, jag måste berätta också. Alltså, Vivan som ni såg nu, hon är riktigt sopkatt. För att, ja, hon fick äta mycket samma sop som när hon var kattunge. Hon hade lite bra när vi köpte henne. Jag behöver inte gå in på så här. Men på det, men i alla fall så har hon blivit så här sopkatt då. Så hade de ingen mat i morse. Jag fyllde såklart på mat när jag kom upp. Och så upptäckte jag att det låg så här liksom makaroner på golvet. Och tänkte bara, vad skjutsingen är det här liksom? Kom ni ihåg den här som jag köpte från matmat? Den här har hon alltså öppnat och försökt att käka på. Alltså vilken knaskatt. Så det får man fixa med när man kommer upp. Men nu, kära vänner, tänkte jag faktiskt sätta igång. Så frågan är om jag ska börja med rummet eller om jag ska börja med en disk. Jag tror vi ska börja med en disk. Ja, jag tror vi gör det faktiskt. Vi börjar med en disk helt enkelt. Så vi kör igång. Oj, så jag kan inte knäppa med den handen. Vi kör igång. Sådär, det var disken det. Ja, lite mer disk här utåt, men det tar jag sen. Det orkar jag inte ta nu. Faktiskt. Ja. Nu tänkte jag fixa med rummet lite grann här faktiskt. Men jag tänkte ta upp en sak också. Jag måste faktiskt ta upp en sak, men jag kommer glömma det. En riktigt allvarlig sak håller på att hända på YouTube. Och det är sånt jag verkligen inte tolererar. Det är det att många vet säkert vem Jocke och Jonna är. Eller Joakim Lundell och Jonna Lundell. Och det är så att just nu får de väldigt mycket hat. Och de får väldigt mycket trakasserier och sådana här grejer. Folk kommer hem till dem och sånt. Och jag tycker inte det är okej någonstans. Fine, de är kända, de är hitan och ditan. Men de förtjänar privatliv. Tänk om inte du hade fått ha ett eget privatliv, då hade du blivit tokig. Och de gör ju faktiskt YouTube för er skull. Det är samma sak som att säga att alla ni som prenumererar på min kanal skulle avprenumerera av någon anledning. Jag tror inte att jag skulle fortsätta med YouTube då, om inte jag har några prenumeranter överhuvudtaget. För då vill ju ingen titta på mig. Alltså då är inte jag intressant. Men så länge jag får prenumeranter och tumme upp och kommentarer och sånt. Så klart att jag fortsätter med YouTube. Jag tycker det är skitkul. Sen så gör jag videos som jag vill göra. Och ja, lite så. Jag lägger upp lite egna så här när jag vill lägga upp videor. Och lite där. Ja, så här. Men jag tycker att lägga av med hat på YouTube. Alltså bara lägg ner. Var trevliga mot varandra istället.
liksom, vi youtuber är vi inte ute efter att egentligen först och främst bli kända och sånt, utan det är bara något som händer. Jag menar, säga att jag skulle få om något år eller två år eller vad det nu skulle ta, typ en 2000-3000 prenumeranter eller hur mycket jag nu skulle få, och YouTube själva har rasat till mig, ja, jag kanske skulle gå med i något avtal med dem. Men jag hade fortfarande gjort det som känns bra för mig. Även om det är någon som skriver att, men kan inte du göra detta? Eller din kvalitet suger, kan du inte skaffa den här kameran? Nej, jag gör på mitt sätt. Ingen ska komma och bestämma med mig att jag ska göra si och så. Så att, känner ni att wow, vad hon är liksom bra och allting liksom och gör det hon vill och sånt, prenumerera jättegärna på min kanal då. Stötta mig i det. För att jag tar inte skit från någon. Jag är så trött på att ta liksom massa grejer och sånt som jag gjort innan när jag var yngre och allting. Utan nu är det slut med det. Nu gör jag själv vad jag känner för och sånt. Så att jag hoppas att fler prenumererar på min kanal. Och inte för att jag vill det, utan för att ni vill det. Det är jätteviktigt för mig. Jag vill inte att ni ska prenumerera bara för att vara snälla att mot mig liksom så, utan jag vill att ni själva ska vilja titta på mina videor. Så är det ju. Men ja, nej, men som sagt, bara lägg av med att på Jocke, jag säger Jocke Jonna, jag är så van vid deras signal, men Joakim Lundell och Jonna Lundell, låt dem vara. Låt dem sköta sitt. Hitta på annat istället. Det är bara så onödigt. Så att, ja, det var bara det jag ville säga helt enkelt. Jag tycker skitsyn om dem och allting liksom, det är, ja, det är inte rätt någonstans. Så om du är youtuber och ser detta, sprid det vidare. Lägg ner hatet. Gör en video och prata om det. Vi försöker helt enkelt att få ner hatet på YouTube. Jag tycker det är helt onödigt. Det behöver inte finnas. Jag tycker bara att det ska finnas kärlek och respekt och hela den biten liksom. Och liksom, är det barn som inte kan förstå att det är verklighet? Jag menar, jag är inte bara någon som finns på YouTube. Jag finns i verkligheten. Liksom, det är lite så man måste tänka, att jag har också känslor och sådana saker liksom. Vi är inte någon sorts seriefigurer som inte finns på riktigt. Utan det är verklighet liksom. Så att, ja, tänk på det. Men nu tänkte jag ta tag med det här rummet i alla fall. Så att, ja, vi kör igång! Jättehårigt, usch! Jag får stoppa städningen lite. Min väninna skrev precis att hon var utanför. Så att vi ska ner. Jag ska dit en snabb runda till henne och missa lite med kaninerna. Så jag tänkte jag ta med er. Så får vi se hur mycket jag filmar. Men ni ska med i alla fall. Tror inget annat. Så vi ses snart ner hos kaninerna. Så, nu har vi redan gjort lite granna. Tyvärr fick ni inte se det, men det var inte så mycket att se heller. Jag gjorde rent inne hos Kalle. Så han är det fräschare nu. Och sen gjorde vi rent inne hos Silver. Ni ser inte jättemycket, men ja. Ja, det är rent och skönt nu i alla fall. Och säg. Tänkte att ni skulle få se kaninungarna. Ja. Nidisarna. De har växt, ska ni tro. De har växt. Ja. Jag får nog gå in till dem, annars kommer ni inte se så mycket. Det är rätt mörkt här nämligen. Vi får se hur mycket ni ser. Jag ska bara inte ut. Hallå på er! Flytt! Okej då. Får inte
springa ut. Nej, ni får inte springa ut. Det vill vi inte att ni gör. Sitt där nu då. Så. Okej, nu ska ni få se dem. Hej poj. Hej prisen. Hej prisen. Hej. Du har ju bajs på dig ju. Usch. Usch. Ja. Hej på dig. Hej på dig med. Åh, de sitter där borta och trycker. De går fortfarande jättebra tinga. Än så länge är det bara busan som har fått ägare. De är så söta. Vi kan diskutera om priset också så, om det är någon som är intresserad. Hej på dig! Hej! Jag vill se de andra också här borta. Hej boy! Han är jättemycket kusin. En av de svarta med är faktiskt en hona. Nu vet jag inte vilken av det var, men någon av det är faktiskt en hona. De andra är hannar, förutom busan då. Det blir mina skosnöda, va? Yes, men nu har ni fått se dem lite grann. De är så söta. Oj, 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 oj. Karik. Hej på dig nu. Busan kom till mig. Oj, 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 oj. Titta! En busan. Åh, titta vad gott de ska få nu. De ska få massa gott. Massa gottis. Titta. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know, where I cannot go, where I long to be. See the light where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll men det var kaninerna. Nu ska jag upp till Konsum och handla och sen ska jag hem. Så ja, vi får fortsätta fixa det hemma helt enkelt. Fixa med att hänga upp tvätt och lite sådana saker. Så vi ses där hemma. Så, nu har man kommit hem igen. Nu ska jag packa upp allting som man handlade. Och en sak till. Jag kommer att bli nyttig igen. Jag ska verkligen försöka hålla den här gången. Jag ska bara ha lördagsgodis. Sen de andra dagarna ska jag ha varit nyttig. För att igår satt jag och åt lite grann godis. Och jag mådde så jäkla illa sen. För jag åt antagligen för mycket godis. Vilket jag gjorde. Men i alla fall. Så att nu ska jag bli nyttig. Ska jag försöka att bli nyttig i alla fall. Det är inte så lätt som det låter. Men jag ska verkligen göra det bästa jag kan. Så jag köpte hem gurka. Jag tror vi har gurka hemma så sett. Men ja, skitsamma. Och sen så köpte jag hem äppel. Och så behöver vi faktiskt inte lägga i kylskåpet. Jag vet, jag har lite här med, om ni ser där. Men det ska jag inte röra.
No, no, no. Jag köpte hem så här till min sambo. Det är faktiskt nyttigare än chips och sånt. Lite sånt kan man faktiskt få äta. Okej, jag äter lite sånt också. Men det är nyttigare i alla fall. Tycker jag är fel. Nu ska jag så. Vad ska den först? Så ikväll ska jag ha lite jordnötter. Morötter. Och gurka. Och dipp. Och det är gräddfis dipp om ni undrar. Så jag har lite sån här... vad heter kryddan nu igen? Den heter så mycket som... ja, nu har jag glömt det bara för det. Eller lite vad vi har med dem här. Och då köpte jag hem. Ah, släpp! Men släpp! Köpte hem dem. Extras white till tvättgrejet då. Tvättmedel. Och sen så tog en sån här mot min väninna. Sån här flaska. Det är faktiskt, de finns att köpa hos min väninna om ni är intresserade. De kostar 35 kronor. De är inte gjorda på något gift överhuvudtaget. Så att ni kan dricka från de här och tänka på att ni ändå är nyttiga och allting och sånt. Så att, ja. Jag vill ha en sån istället. För jag dricker mycket bättre vatten med sån flaska än att jag dricker från glas. Vet inte varför, det är bara så. Och jag är varm. Okej, nu har jag packat upp det. Det var det, ja. Nu ska jag fortsätta med det jag höll på med innan. Och tvätten är klar. Så den måste jag ta och hänga upp. Så det får ni väl också hänga med på. Helt enkelt. Jag tror att vi... Nej, vi hänger upp den här inne i badrummet, gör vi. Jag kan inte hålla på och kämpa mig. Helt enkelt. Så vi gör så. Så vi hänger upp tvätt. Så, nu var tvätten upphängd. Jag ska kolla så att jag glömt någonting, men jag tror inte det. Nope. Så, oj, jag har inte helt ställt. Så, eller det kanske det var. Släcker vi det här. Det är varmt, jag tror jag måste ta mina tröjor alltså. Okej, nu tanken. Att det här ska undan. Den madrassen. Och den. Är tanken. Så. Vi kör väl igång helt enkelt. Det är inte så mycket att vänta på. Så vi kör igång. She works a night by the water. She's gone astray so far away from my father's daughter. She just wants her life. For a baby, all on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him. Bye.
disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you're not stop, no time, no time for your dear. Now she got a 6-year-old trying to keep him warm. Nu ska dammsuga. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says ooh. Så där har man dammsugat. Usch. Men alltså jag funderar faktiskt på att avsluta den här vloggen nu. Jag vet inte riktigt än om jag ska göra det eller inte. Jag funderar på att ta det lite lugnt igen. Jag har liksom varit igång hela tiden. Nu går det lite. Åh, vad skönt väder det. Nej, jag vet inte alls vad det. Det var någon där ute som var bort oss. Grannen. Så det är lite pinsamt. Så jag får vara här. Men jag kanske kan gå ut på andra sidan. Så istället. Här kan jag vara så länge. Men ja. Tack för att ni tittar på den här videon. Och en sån här långbeningsgur eller någonting. Jag vet inte vad det är. Så, ja, där flög den in. Ja, ja. Men tack för att ni kollade på den här videon i alla fall. Och glöm inte att gilla, prenumerera och kommentera. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Så får vi se vad det blir då. Jag ska försöka göra lite mer video nu också. Framöver. Så tycker ni att det är för mycket vloggar eller hitan dit så får ni säga till. Annars så kör jag nog på och försöker att jag i alla fall får upp en 2-3 videor i veckan. Någonting sånt. Jag kan inte lova så. Det beror på vad jag hittar på. Vad jag orkar och sånt. Men som sagt. Nu får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Hejdå!